Är det Dundergubbarna som är på gång? Vi ska i så fall alldeles strax ge er lite mer om Dundergubbarna. Titta, här är de. Stockholm-Uppsala. Det är alltså Oliver Thorén och Fabian Sandberg. Vad vet vi mer om dem? De säger att de älskar att fiska, men de får sällan fisk. Oj, oj, oj. Åh, herregud! Den där fram ska sköta balans och annat. Oj, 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 oj. Boom! Hallå, ja! Åh, herre! Ja, men då kanske de fick en fisk ändå. De blev en fisk. De trivs nog bäst i vattnet. Ja, men vad är detta? Dundergubbarna fick ju nästan inte känna på banan. Det här är från Bromma, The Simpsons och Moa, vad förväntar vi oss? Vad är det för gäng? Jag förväntar mig jättemycket, men här har lagkaptenen cyklat ända sedan födseln. Simpsons är på väg ut. Herre. Oj! Jo, men en bra början. Första kullen, andra kullen. Titta här igenom. Nu kommer balansbredden. Oj! Publiken går i bananas. Och nu glider det. Oj, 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 oj. Fläckfritt! The Simpsons. Helt otroligt! Det där fick Kungstorget att röra på sig. Det var ju så det vibrerade. Och Stora Teatern, Moa. Det är dags för Pirates of Bicycles. Deras båt är jättefin. Ja, det är den. Väl genomtänkt. Dock lite där med hur de... Nu du. Nu kör de igång. Upp. Oj. Men hjälp. Se detta verkligen stabilt ut. Titta hur hon hoppar och ändå är hon kvar, ja. Och så balansbredden. Det kom upp. Då är det bara 60 centimeter. Och det var båten i två. Johnny Depp, kompisen och frugan får ta hjälp. Ja, titta där. Moa, det är dags för fäbodjäntorna. Och ni som, ja, så visst sätter och rätt fick igenom ifrån. Det här ska vara vinnarskallar. Alltså. Och de älskar kossor. Så de tänkte att de skulle bygga en ko. Just det. Nu är det dags för fäbodjäntorna. Moa, vad händer? Han tar ju inte tramperna ens en gång. Åh, Jesus, han ordnar. Hej och hå. Och kossan rosar sig upp och ner. Ja, och David Larssons insats i den här tävlingen är ju en klassiker. Nästa lag från Landvetter, inte långt härifrån. One More Time. De har inte bara en flygplats utan de har också ett tandemlag som är med i Red Bull tandemkampen. Så där ser deras kreation ut. Nu ska vi se vad One More Time gör. För de har ju laddat för det här länge nu. Och det börjar ju inte kanske med balans i högst. Jo, de är över första. Det går bra. Hallå? Oj, oj, en liten fot där. Ja. Och fötterna i backen, ja. Man kan ju cykla på olika sätt. En har för stödhjul. De tog sig igenom. Birk Bredin där nere. Han är stödhjul. De får känna på balansplattan, men inte mer. Bra försök. Otrolig cyklingteknik. Aldrig sett något liknande innan. I mål nästa lag är stridspiloterna. De är från Lund och Tierp. Det är Lukas Olsson och det är Josef Axelsson. När stridspiloterna nu ger sig iväg. Lukas Olsson, Josef Axelsson börjar rätt så säkert. Kolla vad stabilt. Det går fort också, Moa. Och balansplattan, de är kvar i matchen. Smala partiet kommer där. Oj, oj, oj! Så nära! Ja, men det är ett strålande åk av stridspiloterna som, de ser ju stensäkra ut. Egentligen ända fram till fallet. Rövarna från Stockholm. Ja, stockholmare alltså, som befinner sig i Göteborg. Var det en gissning, Moa? Det var en gissning. Let's see. Mot första två kullarna då. Black Vi har ju sett alla möjliga varianter av försök. Stabil. Ja, bra fart. Jättebra första hinder. Så följsam man är. Och genom... Och så balansplattan. Därefteråt är det viktigt. Nej! Så nära! Efter balansplattan. Där kommer svårigheten att behålla balansen. Det gick så där. Det var ett bra försök. Så ser ju de ut ungefär. Det här gänget är från Djurhamn. Alex Alanko och det är Oskar Stefanski. Namnet på cykeln är The Pipe. Mountain Bikes Slopestyle. Vad ger det för fördel, Moa? Nej, men jag har så höga förväntningar. Om de inte klarar det här, då vet jag inte vad jag gör. Hopp. Titta här. Kolla vad bra! Oj, nu pratar vi! Perfekt!
Högklassig show. Ställningen just nu, Moa. Super Mario efter den här uppvisningen i ledning. Röda tjuren vet jag att du har pratat om inför. Och Moa, varför? Här har vi Daniel från Solna och kompisen Christian. Röda tjuren är på väg nu. Röda tjuren är på väg. Första bulan, andra. Jättebra. Båda står upp. Där är de igenom Röda huset. Och nu är det svårigheten. De är med. De är med. De går hela vägen. Jo då. Vi har 3 lag som har tagit sig hela vägen. Röda tjuren är ett av dem. Wow. Vi ska gå på nästa gäng som är Krösapågarna. Krösapågarna är här ifrån trakterna. I vitt är lite tyngre. Kommer det innebära att den lutar. Här kommer de. Och då går det ganska bra. Men det är cykel förstås. De lever fortfarande. Men det är lugnt. Men Ta sin tid. cykel, ja, tiden Här har vi inte rullar. bråttom. Och de har klivit av sina parallella sadlar. Och så har de med sig delar av sin cykel. Tiden tickar över 20 sekunder. Och vad är cykeln? Jo, delar av den är kvar i Röda huset. Oj, det här är en stil. Vad kan vi kalla den för? Va? Och nu ska... Herregud. Hur tycker du det går, Moa? Nej, men nu blir jag lite... Ja. Och då har vi sett det långsammaste fallet i Thunderkampen. Vi ska gå mot Mariestadshållet. Mr. och Mrs. Grey. Nej, Mr. och Mrs. Grev är det. Jag tänkte kanske på en film och en bok som många läste det. En ubåt har de med sig. Alltså jag har svårt att... Och nu är de på väg mot den första kullen. Det här kan aldrig gå! Boom! Axel hamnar på första kullen! Och herr Grev kommer inte ligga på den axeln. Kanske kommer den inte ligga överhuvudtaget. Ubåten är En smäll. Fru Grev kollar som vanligt så att familjen är hel och ren. Försök och herr och fru Grev. Är det en? Jo, ta med tusan, det finns 2. Det är en ny. En ny herr och fru Grev. Även faktiskt är Grev lite nervös ut. Första knölen kommer där. Andra. Och nu! Hej och hå! Det är tur de har hjälpar från den. Det var precis innan det gick bra. Och vi har personal på plats. Och titta, vaken. Är du vaken, Lars? Ja, det är han. Jag blev lite orolig. Regnbågsryttarna är från Stockholm. De är kreativa och vill sprida lite skratt. Lydia Lindgren, Elin Pettersson är det. Är det inte skjutsa? Hon har tramp. Nej, hon har inga... Det här undrar jag om. Hon litar till den. Nej! Hopp. Nej! Oj! De är med igen! Nej! Innan första! De går för däck innan första kullen! Jag är så besviken! De laddar för festen efter. Men festen hade nästan börjat. Redan nu, lite för snabbt. Då går vi mot Saturday Night Fever. Och det är Landskrona-pojkar. More is more. Diskokula både fram och bak, är det en fördel tror du? Det tror jag absolut, också med vikten. De har en större där bak för att få lite mer bakvikt, en mindre längst fram. Känna av balansen. Och balansen på mustaschen tror jag kan de betyda också. Nu är de igång då. Första kulan. Där åkte diskokula! Och nu har de inga fötter på tramporna. Jo, de är tillbaks. Bakmannen har inga trampor. Han fäktar med sina loafers. Och de är på den smala biten. Och... Har ni sett? Det var en balansakt. Det kanske inte alltid var vackert, men mustaschen hängde rätt. Och de går in på en 3:e plats. Där, det är ju de, ja. Fuglesangs kompisar från Eslöv och Hör. The Astronauts. Med Malte Persson och Nils Gidebratt. Så är det dags för Fuglesangs kusiner då. Och de börjar lite snett. Kommer in i matchen. Första kullen, andra kullen. Och det är det. Pang, boom. Ner och doppar, ja. Det är ett rymdskepp som har gått i mål för den här gången. 2 män över bord. Båda är de astronauter. Team Bränd
från Vaggeryd och Bankeryd. 2 brandmän. Brandmän heter det väl ändå? Yeah. Vad tror du? De har tjocka däck. Jag tycker det här är jättestabilt. Oj, kolla vilken position han har. Men det är risk för framfall. Ser du att han är fram? Trampar inte. Det är en ny variant. En Jönköpingsvariant. Nu går de in på smala delen. Och han där bak ser ingenting. Han kör framåt. Är i mål! Har du sett brandmännen från Jönköpingstrakten? De kunde ju det här. De är mer överraskande än du, Moa. Ja, in på 5:e plats. Det är 2 raggare från Strängnäs som kallar sig Raggers. Och det där är deras bil och de ser ut som Roy och Roger, tänkte jag säga. 2 andra lirare gjorde för Crazy Ragger Boys från Strängnäs. Nu kör de. Och här är vi på väg. Och Forden lever. Genom första, genom andra. Oj! Boom! Det small det. Och Forden är under ytan. Men det var ett jättebra försök. Moa, du måste vara den vänligaste person född i Umeå. Team Mix Megapol, ett lag som har blivit uttaget efter att lyssnarna har fått försöka att charma Mix Megapol-gänget under veckan här. Du vet, där sitter Erik Torssell antagligen med en fjärrkontroll. Eller förresten, i så fall. Oj, det började snett, men de är med i matchen. Nu in i Röda huset, förbi Ejes framtänder. De klarar den balansakten. Team Mix Megapol! Men dessutom en stark tid. Går in på en 4:e plats precis utanför pallen. Jättebra. Dubbeltrubbel med Tanja och hennes brorsa. Är det brorsan hon har med sig alltså? Okej. Kolla vilka dräkter. Och nu är de får bra fart. Och det går så de såg ändå rätt coola ut. Så nära! Strax innan Terjes framtänder droppar de i alltså. Ja. Nästa lag, Pedalprinsarna, Vöse och Karls Asso. De kollar om de hittar en kråka, det är en Karlstad-kråka. Nu har de snyggat till sig. Vi ser. Okay. Bananerna är på väg. Åh, just, nej! Det börjar inte bra. Nej. Och där är bananen. Ja, nej! Ja! Vad sa jag? Ja, du sa det exakt det som hände. Har man varit tandem-expert tillräckligt länge eller inte? Blöt banan, vad tycker man om det i Umeå-trakten? Vi älskar bananer. Blöta? Ja, blöta, torra. Sak 1 och sak 2. Och då är det 2 jämtar. Det här kan det hända grejer. Det här kommer bli bra. Östersundstöserna. Och det här kommer aldrig gå. Nej. Moa. Ej! Oj! Ja, men... Och så man över bord, eller jämtar över bord och hatten på sned. Men näsetippen är fortfarande röd. Det var ju ett fint fall. The Rovers är alltså... 2 guys from Chalmers that will row our way to victory. Nu Gud, jag får gåshud! The Rovers. Hjälp! Alltså, nu blir jag mörkrädd. Nej, men jag blir... Oj. Det här går alltid. Halva cykeln är i. En sjöman i vattnet. Den andra sitter kvar och är lika glad för det. Ja, han sitter där på skinnkalverna. Och han har halva cykeln omkring sig och är lika glad för det. Camel Bro. Göteborg står att de är ifrån, eller också så läser de där och de har, vad är det som en kamel på 2 hjul! Den kamelen, frågan om den kan simma när han sitter fast i den. Oj, nu ser han ingenting, där han går på första knöten. Det här de är i sjöborden, vad händer? De är, gisset, hajoho, men nu emot kameltån i vattnet. Det var det sjukaste. Hur klarade de sig genom sjöborden? Jag fattar ingenting. Otroligt! Rymdjägarna, det är Nacka och Västerhaninge som är hemadress för Elof Lind och Marcus Fredriksson. The Rocket Bike. Strategin en gång till här nu. Håll i hatten, eller vad vi kallar det där. Nu är
Nu är det stjärnornas krig som är på väg ner i Göta älv. Första kullen, andra... Ja, hyggligt, men det är lite... Ja, men det var ett vackert litet hopp. Ett litet lätt jämfotahopp ner. Ja. Ja. De är jättenöjda. Jag vet. De är nöjda. Då är vi nöjda. Här Fiskelyckan Racing, Partille och Torslanda. Nu ska vi se vad dessa musketörer kan göra, men båten är ju ett välbyggt fenomen, det får man säga. Hur länge kommer den hålla? Mot de första kullarna då. Det går så där. Osha! Och där har den båten gjort sitt. Ragnarök, Uppsala Skyttetorp, med stolthet presenterar de det där vrålåket. Let's see. Ja, de grejade fint. Det var ett smidigt fall, får jag säga. För de var illa ute efter bara några sekunder. Du, de hade inte halkskydd. De borde ha dubbat. De borde ha vinterdäck på. Verkligen. De hade ju så slitna däck. De har sladdat för mycket i Midgård. Och den ena vikingen fick kallsup. Dumdummare gänget från Falun. Nu ska vi se, dumdummare. Alltså jag tror de kommer förbi Sjöboden. Ja. Kom igen, dummare. Stabilt! De står upp. Bra! De kan det! Titta, nu känns den! Upp på bredden! Det går fort! Och de ser! Och dumdummare är blixtsnabba! Titta! Vad är det för åk? Ja! De är sjukt sköna! En på första plats. Dumdummare! Nu har de nått och utmana från Kode Stora Höga Volvo Roomers som är nästa lag ut. Det är Emrik Johansson och Albin Lidhag. Ska vi se vad Volvo Roomers kan erbjuda. Det kan bli tajt. Vad tror du? Rädd för huset. Ja, vi får se. Ja, men stabilt ändå. Oj! De tar sig igenom. Lite vingligt, men här kommer tippledaren. I plurret. Ja, det var bra ändå. Det var så bra. Tilde och Albin från Sundbyberg är nästa par ut. Och det är ju lagnamnet Tilde och Albin, va? Otroligt. Och sen ser de, och så dyker de upp så här. Ska Gollum och Gandalf kunna göra någonting åt prispallen? De går försiktigt mot den första. Och där är det! Nej! Gollum i vattnet och Gollum som inte kan simma. Men då är ju räddningspersonalen där dirr. Ja, men det var ändå ett bra försök. Nu är det tanter på vift som är, som ni ser, från Sollentuna Saltsjöbaden. Vad kan de göra? Det är Sara Bodlund och det är Tintin Wistrand. Oj! Kolla vad fint. Ja, det är liksom som ett badkar. Vad spännande. Sitter papilotterna kvar så har det gått bra, så kan vi säga. Ja. Men du, de börjar ju snett. Ska det vara nödvändigt? Nej, men de har ju inte fått... Är de med i matchen? Nej, men det här går aldrig. Hej och hår vad det är. Oj, tanter i blöt! Gisses! Alltså det såg man ju i gårdagens Göteborgs-Posten att det kan aldrig gå. Pang, boom. Men var de ens beredda? Flash, nej. Nej, de bara hoppade i. De är döva antagligen. De behöver hörselapparat. Det var det! Musse Pigs tandemhussemester. Handen om handhagen. Här kommer de. Musse Pigs. Tjusiga är de. Oj! Det där är ett bygge. Nu snackar vi. Nu blir jag nervös. Nu ska vi se. Mot första kullen, viktigt. Andra, det går hyggligt. In i huset! Det är pang! De är över! Jag har väl aldrig sett på maken. Är de med i matchen eller inte? Ja, de ställer upp! Fall. Res er, kom igen! Det finns tid. Eller? Nej. Har man ramlat av cykeln så är det över. Aha. Men vad nära. Eller? Nej, upp! De sliter av husvagnen och kör på! Kom igen!
Janne Långben har dragit av husvagnen och nu går han på brädan. Och nu är det bara Musse kvar. Och det här går ju inte alls. Jag vet inte vad man ska säga. Om vi har domare i den här tävlingen så måste det bli rött kort. Ja. De är i mål. De är i mål. Jag vet inte om vi ska kalla det. Vi går på nästa gäng då. Och man blir faktiskt lite pizzasugen, ja. Ja. Moreno Pizza, William Granelli och Kasper Keating är det. Så alltså, sen han skällde på, var det Ronaldo, den ena Ronaldo. Oh, Jesus! Det blir ingen pizza i Göteborg ikväll, den saken är säker, för nu är det platt fall. Jo då. Vad dramatiskt. Capricciosa i Göta älv. Dum och dummare efter ett suveränt åk och höga poäng. Etta, Super Mario Bros 2 och så då Röda tjuren 3. Då ger vi oss väl på Bröderna Brothers från Kungsbacka. Oj, vilken kostym. Nu ska vi se. I sina korvdräkter, men det ser ut att gå villigt. Och nu är det en hel special i vattnet. Som ändå flyter, gör korvgubbarna det, tror jag. Hur går det för jo då. Men de satsar, Jesus. Det här är den första cykeln som flyter. Red Boiled. Då är vi i Medelpad, Sundsvall. När Hampus Edblom och Jon Wengdahl ska... Norrlänningar. Ja, då kan det hända grejer. Ja. Där kräftorna sjunger, heter deras cykel. Spännande. Ja, nej, men jag tror det här... Nej, men det vinglar ju från början. De är ju halvt på väg till Ångermanland. In i röda stugan. De lever. Här kommer brädan. De lever. Det var ett fall som heter Luga. Han hände på kanten i 3,5 sekunder innan näsan var blöt. Vad härligt. Men vilken fart. Och vilken satsning. Va? Det där var nog snabbast hittills. Vi fegar inte, sa de, och så drog de. Det såg ju oroväckande ut innan första kullen. Out of office är alltid skönt att vara. Milton Svensson, Mattias Preuss är det som har det här kontorsbordet på sin cykel. Det är en kreation också, ja. Nu ska vi se. Out of office är på väg. Och det ser vingligt ut. Nej men gud. Hur gick det där? Det gick bra. Det gick bra. Det gick bra. Båda mår gott. Det var jag som är dramatisk. Folk vid sidan om som tar hand om dem. En är kvar på första kullen. Nej, andra kullen är det. Ja. Jag vill alltså det deras mod, deras kaxighet. Tram Slam är nästa lag ut. Emil Johansson, Karl Andersson är medlemmarna. Göteborg. Man vill gärna skapa igenkänning för sitt kära Göteborg. Kortedal är ju en stadsdel i Götet. Är det en spårvagn kanske? Jajamän, en spårvagn. Då får vi se. 6:a spårvagn mot Köttedala. Den går i Göta älv, kan jag säga. Den kommer att hamna i Göta älv, kan jag säga. Fint dyk. Faktiskt. Äntligen någon som liksom ramlar i med stil. Så, vi har kontrollant över bord. Där är räckriddarna då, ja. Nästa gäng att försöka ta... hunden, den hoppas jag de lämnar på bryggan. Alltså. Kolla! De räknar med, det är en god räkmackare. Nu ska vi kolla här om räckriddarna kan vara med och slåss om den där biljetten. Det kan aldrig gå. Titta här, Moa! Håll i hatten, Moa! För det här går aldrig! Det kunde få kallar. Åh, Jesus! Tack gode ved att de höll innan. Det var nära att den makrillen satte sig i väggen. Åh, Jesus! Ja, men det var ett jättebra försök. Pizza Crew kommer nu nämligen. Det är näst sista laget. Dummare närmar sig en vinst. Red Bull Ring. Utmaningen att ta sig den 120 centimeter breda banan. Jo då! Det var platt på den inbakade pizzan, kan jag säga. Ja. Och de satsar gisse mig. Ja. Så är det Olofssons Power som är från Nösund och Skärhamn som är sista lag och utmanar dummare.
Sista lag att försöka ta sig igenom de 60 metrarna. När vi går, det här kommer aldrig gå, Moa. Håll i hatten. In i hål. Jo, men de lever. Tomten lever. Tomten är vaken. Tomten är torr. In på det smala. Jättegrejare. Och vi avrundar med en dundersuccé när Olofsson Power överraskar. Jo, ja. Vågar ni med fram? Det här första priset. Ni har alltså vunnit resa till Red Bull Ring i Österrike för hela laget. I 2 dagar ska ni få provköra och åka bilar på Red Bulls F1-anläggning. En stor applåd Göteborg!